Tjena, lite video här om byta innerskärmen och lite tips kring det. Den här bilen hade en trasig innerskärm. Någon har försökt popnita ihop det så gott det har gått här, men det saknas ju en bit här liksom. Så jag tycker det är lika bra att byta sånt här så slipper man ju. Det här är ju på det mest utsatta området där bak också. Det blir ju bara att plåten rostar sönder om man inte har riktiga innerskärmar. Så bort med den. Jag har skaffat en ny här. Kommer sitta så rakt in här. Tänkte visa lite. Jag har ju passat på här och spruta lite rostskyddsmedel och sånt här inne. Då. Det här är ju ett av de vanligaste rostställena på de här bilarna. Här i baksidan av hjulhuset. Så det sitter ju massa skit här inne som har kommit emellan innerskärmen och så då. Så att det här är ju någonting alla kanske bör fundera över och göra när de har en bil som inte redan är sönderrostad. Att ta ut de här innerskärmarna, borsta rent lite grann här, spruta rostskyddsmedel framförallt här i bakkant. Men jag har lagt lite här i framkant också här bakom och hela... Jag gjorde det här för ett tag sedan faktiskt, så att det ligger över hela allt det här, men nu sitter det ju smuts där då, där inte innerskärmen täcker. Det här är superenkelt. Det sitter en bult här, en bult här som håller inne skärmen. Och sen sitter det en bult här någonstans. Och sen är det, sitter det piggar här inne. Som man, det är en plastmutter på. Och en enda i framkant här också då, med plastmutter. Så att det är liksom tre bultar och två plastmuttrar. Och sen rycker man ut den här innerskärmen. Superenkelt och smidigt. Så att det är bara att göra det och på med köpa en burk med rostskyddsmedel på sprayburk. Och spraya på här. Så slipper ni att det rostas sönder här för er. Här, se om vi kan komma in här lite också. Här sitter ju också en plastplugg. Eller gummiplugg. Den kan man ju passa på att plocka ut också och spruta in rostskyddsmedel här. Då är det väl in i tröskeln. Så att det är ett tips också. En gummiplugg här bakom innerskärmen för att komma in i tröskeln. Yes. Kommer inte visa när jag skruvar fast den här kanske, men lite jobbigt här med en hand. Men det, man börjar ju här helt enkelt med att sätta skärmen i framkant här då. På den här piggen. Så. Där är piggen. Och sen så får man ju kroka i skärmkanten här då. De här ska ju in så. Så att den täcker. Och så ska man väl göra rent här skärmkanten lite grann också. För här är ju också ett av de vanligaste rostangreppsställena då. Att det är sån här smutsig kant här. Så rostar det. Så. Gör rent. Ett tips. Det är jädrigt enkelt. Det är bara att köra. Lite slutgiltiga tips här när det sitter på plats. Här ser vi då bultarna i nederkant och i skärmkanten här. De här sitter ju inskruvade i plastklips så dra inte de här för hårt för då drar man ju bara sönder plasten. Det är ju jädrigt skört och så nu när det är gammalt så ta det försiktigt. Här två stycken ytterkant, en stycken där inne. Och sen så har vi ju plastmuttern här. Får man ju också vara försiktig med. Och plastmutter i framkant. Alla de här bultar och muttrar som man behöver lossa här är tians nyckel. Så inte tians bergskraft är ju ett lämpligt verktyg här för att fixa med detta. Har fixat lite grann här med min kant här så att jag har lite överlapp. Innan hade jag en stor jädra springa här och det är ju för att min skärm är ju helt paj. Så... Den passformen är ju askas. Ser ju här det är intryckt. Den är inbuktad och så här. Skärmen är ju, ska ju bytas här sen. Så jag har fått ge den lite så kallad bosnisk massage här för att, ja, att jag har lite överlapp här i alla fall. För annars så sprutar det ju liksom in skit här emellan då. När man kör. Så det är fortfarande inte den bästa passformen här. Men det kommer väl med den nya skärmen. Jag kanske får slå in skärmen lite grann här. Det är ju för att den är inbuktad här. Så buktar det ut här uppe då. Så det får vi se. Det ser lite bättre ut nu än vad det gjorde innan i alla fall.
några välriktade sparkar senare mot skärmkanten här så har vi bucklat in den och har nu lite mer överlapp runt hela. Prenumerera gärna på kanalen för då hade ni redan vetat om tillståndet här med skärmen och lite sånt. Så får ni Volvo, gammel Volvo mektips. Och kanske får följa med lite granna när vi gör i ordning den här bilen. Det var nog allt för idag. Ha det gott!